Nu ska jag gå vidare till Marcus Oskarsson som står beredd med paddan. God morgon, Marcus. God morgon, god morgon. Du, vi ska prata svensk politik, men vi börjar utomlands tycker jag. I Ungern, ett land som går till val imorgon och som befinner sig på konfrontationskurs med EU-Bryssel, får man väl säga, och det gäller invandringspolitiken. Ja, precis. Ja. Den frågan har också varit i fokus en hel del för den högerkonservativa premiärministern Viktor Orbán, och här är en av hans valaffischer, som kanske den varit mest omtalad. Och i förra valet så fick ju han 45% och en majoritet i parlamentet, för de har ett annorlunda valsystem där. Och nu ser det ut så här, 47% i mätningarna inför morgondagens val. Men det är osäkert om han ändå kommer att nå upp till de 100 mandat som krävs. Eftersom de har lite annorlunda valsystem. Och det hänger också på om de gröna liberalerna och socialliberalerna, om de två partierna kommer in, det är 5% spärr i Ungern. Ja, men att han kommer regera vidare på något sätt, det står färdigt redan nu, kan man säga. Ja, det kan man säga. Ja. Absolut. Du, vi ska vidare till ett annat land, ett stort land där det även är dramatik, Brasilien. Den populära ex-presidenten Lula ska fängslas, Marcus. Just det. Ja, det är väldigt dramatiskt. Ja. Det här landet som är fotbollens och sambandsland och som också får lov att säga har varit president Lulas land. Obama sa att det här är jordens populäraste ledare, och han hade faktiskt 90% av väljarna som gav tummen upp när han lämnade som president. Men nu har han alltså då dömts till 12 års fängelse. Mm. Och det här är oerhört dramatiskt. Det är stora protester, och jag tror vi har bilder här också som är färska och som visar att där uppe så är han och vinkar till sina anhängare. Polisen kan komma och hämta honom när som helst. Och han är ju enormt populär, som du ser här. Mm. Och han har inte överlämnat sig själv på något sätt än så länge. Nej, det har han inte gjort ännu. Och det här är, att det här är så dramatiskt också är för att det är presidentval i Brasilien i år. 36% leder ju Lula med. Hela 20 procentenheter före högerkandidaten. Men då tänker jag, Marcus, han ska ju fängslas. Ja. Och ändå säger han så populär. Men kan det här leda till kravaller eller upplopp, uppror? Alltså det här kan ju vara allvarligt för landet. Ja, det här är ju väldigt allvarligt. Ja. För till skillnad härifrån, alltså det är mycket ex-presidenter nu som ligger risigt till. Sydkorea, 24 års fängelse dömd nu bara för någon dag sedan. Och Jacob Zuma i Sydafrika som ska åtalas i sommar. Båda de här är det ju väldigt mörkt för. Mm. Men när det gäller Lula, så till skillnad från de här två så pekar väldigt mycket på att han faktiskt inte är skyldig enligt flera bedömare. Att de har haft väldigt svårt att koppla om till några brott, att det är politiskt motiverat. Och det är det som gör det här extra allvarligt. Okej, så sista ordet lär inte vara sagt ändå. 12 års fängelse, han har inte överlämnats än, och så får vi se hur det går då. Ja, exakt. Du, Marcus, vi ska till svensk politik, men innan vi gör det så tänkte jag att vi skulle börja med en liten tittarvideo. Vad säger du om det? Jaha, okej. Ja, just det. Här har vi alltså Frida Granat som är ingenjörsstudent i Helsingborg campus. Som brukar kolla på dig med, Jesper. Vad trevligt. Och värmer upp en liten video så här som hon har animerat tydligen. Ja. Du, jag tycker att det är väl bara att ta på sig en sån här trikådräkt nästa gång du kommer hit. Ja, det, vi får se vad som händer. Du, om vi pratar om svensk politik då. Du har fått in en intressant tittarfråga tycker jag från Peter Karlsson från Kumla som skriver... Hur ska man tolka Jimmy Åkessons flört med Socialdemokraterna som vi har sett de senaste dagarna? Ja. Det har ju varit så här innan mellan Stefan Löfven och Jimmy Åkesson. Men helt plötsligt så öppnar Jimmy Åkesson upp på något sätt. Ja, den här flörten tror jag förvånar många. Och det är ju så att han i veckan har gått ut och sagt, kommenterat om det kan bli egen majoritet för SOSD och sagt att väldigt intressant så länge MP inte är med. Och om invandringspolitiken så har sagt att S är jämfört med Annie Löv väldigt mycket bättre och framhållit att det var Socialdemokraterna som la om invandringspolitiken och flyktingpolitiken. Och Socialdemokraterna har gått ut och kommenterat och sagt blankt nej, det här blir det ingenting med, vi tänker inte samarbeta med er. Nej, det har ju Socialdemokraterna gjort ett rätt stort nummer av att det inte blir någonting, och dessutom har ju Löfven och vittnat om att de där två går inte speciellt bra ihop heller. Exakt, så det tror jag är helt uteslutet. Men vad händer då det här? Jo, här ser vi de rödgröna och alliansen opinionsmätningarna ända sedan valet 2014 och sen hela mandatperioden 2016-2017 och här nere nu. Ja, det är lång väg här. Bra motion, så här, dansvideon. Men här har vi en kurva till. Och den här är det intressanta, för grejen här är nämligen att även om alliansen blir större än de rödgröna, för det har de ju varit här delvis så är det så att det här gänget är ännu större. Och vad är det för intressant med detta? Jo, därför att då kan Jimmy Åkesson säga, även om de blir störst och ska bilda regering, så kan han säga att men då kan jag rösta på Löfvens budget. Mm. För de lär ju inte komma upp i 51%. Och det är det som är grejen. Och, då, och det är bäddar för en sån rysare inför valdagen det här. Det är ren taktik. Så egentligen så är inte Jimmy Åkesson kanske så sugen på att regera heller då. Han inser i alla fall att det är en omöjlighet egentligen. Med Socialdemokraterna. Ja. Däremot så tror jag att det som ligger bakom här är att om det blir mycket fokus på den här frågan, att
SD är beredda att fälla alliansen, även om alliansen blir större än de rödgröna, så tror jag att Socialdemokraterna gynnas av det här. För då får de ju liksom bränsle på det här. Men titta här att Ulf Kristersson är beroende av Jimmy Åkesson. Mm. Samtidigt tror jag att Annie Lööf gynnas av de här diskussionerna och Moderaterna missgynnas. För så var det hela tiden med diskussionerna med SD och Moderaterna förra året, du vet. Att då var det att då fick ju Moderaterna stora problem. Sen när det gäller SD tror jag det är lite dubbelt. Deras väljare blir jätteförvirrade. För Jimmy Åkesson har hela tiden sagt att SD har framhållit att en röst på Annie och Jan. Ja, det är osäkra kort. Nu går de också ut och flörtar ännu mer egentligen med Socialdemokraterna. Samtidigt tycker jag att Jimmy Åkesson gör helt rätt som partiledare för SD. För han vill ju inte att hans parti ska bli en dörrmatta heller. Mm. De måste ju få igenom sin politik. Och då är frågan, vad kan hända här? Jag tror att alliansen kommer försöka att bilda regering egentligen. Hur den går i valet så tror jag Moderaterna och KD i alla fall. Ja, om de är kvar i riksdagen, ja. KD och Liberalerna. Hänger ju på gärdsgården som det ser ut nu. Exakt. Ja. Men om de ska bilda regering är de förmodligen beroende då av SD på ett eller annat sätt. Och då kommer ju de här två säga blankt nej till detta. Kanske kan vi få det här alternativet. Och i så fall tror jag att då kommer Liberalerna att vara nyckelspelare. För att de, om inte Jan Björklund säger ja till samarbete här, tror jag inte att Annie gör det heller. Men de två kommer förmodligen kräva väldigt mycket. Var sin rejäl kungakrona, kanske ministerposter, för att göra upp här. Och jag tror att Stefan Löfven, han är nog med på noterna när det gäller att flötta med de här två istället. Mm. Men då kanske det blir ett nytt block här borta, Moderaterna, KD, SD. Mm. Så det blir enormt spännande efter valdagen. Du är ju en mästare på att förklara, men jag tror... Ja, men till och med jag kan känna här ibland också att ja, men det här är ju ett spel. Alltså, tror du det finns en risk att deras väljare inte hänger med i svängarna? Inte det du förklarar nu, men jag menar överlag, ja, det som pågår nu. Ja, och vad innebär det i så fall om man inte förstår svängarna? Jag tror att det kan bli väldigt osäkert hur valresultatet kommer bli. För man kommer inte veta för vallokalerna stänger. Det kommer bli fokus på strategin. Vem tar vem? Mm. Och det vill ju inte de prata så mycket om. Nej. Det möter jag ju varenda gång jag träffar de här partiledarna. De tycker att vi måste se vad som händer efter valdagen. Och det är ju sant. Men det är väl också lite konsumentinformation inför ett val, eller hur? Ja, det här blir ju helt avgörande. Ja. Så det måste ju vi i media lyfta fram. Så vi kommer att svara och förklara mycket, tror jag, du och jag, Jesper, under sommaren kring det här också. Ja. All right, vi ber oss utomlands. Vi går till USA igen. Jenny Nilsson från Mjölby skriver så här, Marcus. Vad gör Hillary Clinton nu för tiden? Ja, det är ju en intressant fråga. Ja, faktiskt första gången på ett halvår gick hon ut på Instagram. Hon la ut en bild. Hon är ute och talar här om att det behövs mer kvinnor i politiken i USA. Hon fick alltså en kvarts miljon här likes. Mer än vad Trump brukar få på sina Instagram-upplägg. Mm. Så hon är fortfarande tydligen väldigt populär. Dessutom har Michelle Obama gått ut och kommenterat det här om det kan bli en kvinna som nästa president. Women weren't comfortable voting for a woman, sadly. To me, that's the deeper question for us today as women. What happened? Mm-hmm. What's going on inside of us where we're still afraid to embrace a different vision of leadership? First, we have to cultivate young women as leaders. We have to find them. And because getting into the political arena is complicated. Which is why you see Bush, Clinton, and people want Obama, Obama. Jag tror i och för sig att rätt många skulle vilja ha Obama, Obama igen. Jag tror hon skulle ha goda chanser faktiskt. Ja. Men det är nog snarare så här det ser ut. Och det här är väldigt intressant. Mark Zuckerberg har många pratat om ju, som demokraternas kandidat mot Trump. Det tror jag nu är godnatt, efter alla skandaler med Facebook. Sen känner du igen de här två gökarna, va? Mm. Joe Biden och Bernie Sanders. De ligger alltså starkast till mätningarna. Det är bara det att de kommer alltså vara 78 och 79. Inga purunga. Nej. Och ska de sitta hela mandatperioden så kommer de alltså vara över 80 år. Mm. Istället är det en lång rad kvinnor som kan vara aktuella faktiskt. Mm. Men än så länge långt ifrån någon kandidat utpekad. Ja, nej, precis. Nej. Det är väldigt skakigt än så länge. Du Marcus, vi får faktiskt avsluta för den här gången. Ja. Vi skulle prata lite om Macron, men vi får nästan göra det nästa gång istället. Är det okej, eller? Absolut. Det strejker på gång i Frankrike. Det är de säkert nästa vecka med. Ja, men det brukar vara det, eller hur? Ja, de bränner däck och sånt. Marcus, sköt om dig och tack snälla för att du kom hit den här veckan. Och idag minns vi speciellt offren för terrorattentatet för ett år sedan.